stars can shine without darkness. I guess they ride, guess they ride. Make promises I hope won't break. They say no innocence in a game of two. I guess they ride, I guess they ride. Hope not to make the same mistake again. Make it right, falling over small things in life. Walking on this road alone. Keep on going on with the light, always leading me home. But when my soul is hurt, they say time will heal. When my scars have gone unreal, when my soul is hurt, I don't wanna feel like I'm falling down. Make my heart go twisted. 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 I find it hard to trust in people when there's so many stepping on me. Now I won't put the key to my goals in someone else's pocket. Yeah, they try to keep me on the low low, but I ain't taking any no no's. Yeah, thought I've been through this thing before. This time I've learned my lesson. Make it right, falling over small things in life. Walking on this road alone. Keep on going on with the light. Hej allihopa, idag är det onsdag och vlogg 5 kanske, jag vet inte, jag har ingen koll längre. Jag är på väg till jobbet och det ska bli 9 grader, fattar ni? 9 grader, men som jag har fokus. I'm so overexcited. Så det ska bli 9 grader och jag har ingen tjocktröja på mig. I'm so happy. Ganska mycket. Idag ställer de in min träning, eller vår träning, så jag har typ ingenting att göra. Okej, jag började för typ så 2 minuter, så jag måste verkligen springa in. Vi ses. Jag har en del massa tjat om storytimes. Grejen är att folk vill ha storytimes och de vill ha det på spöken. Och jag har inga fler spökhistorier. Vill ni då att jag ska hitta på? Vill ni att jag ska läsa upp? Vill ni att jag återberättar? Alltså, det här är ju saker som jag eller min familj har upplevt. Jag vet inte riktigt något mer jag kan berätta, för jag har verkligen inget mer lagrat. Så när ni menar att ni vill ha storytimes, spökhistorier, alltså jag har ingenting mer att ge. Så ni får ge mig förslag typ om jag ska berätta typ, ja, men typ Stockholm eller Sveriges spökhistorier. Där jag berättar om till exempel, det finns ett ställe precis vid mig i Gullmarsplan där det finns en kvarn.
och det sägs att det spökar där. Och då kan jag ju berätta mer om det. Alltså är det det ni vill? Jag vet inte. Ni får försöka förklara vad ni vill så att jag vet mer exakt vad det är jag ska göra. Nu sitter jag här inne på mitt kontor i min stol. Det var jag som valde färgen själv. Jag sa, jag gillar typ min outfit idag, men jag hatar den. Jag kan ingenting om fashion, men den här tröjan är jättegammal och den här, jag vet inte riktigt om den här passar med den här, men det känns som jättelänge sedan jag hade så här något så här smycke eller någonting, så jag vill verkligen ha det. Om ni frågar varför jag har släckt är det för att jag tycker det är mycket skönare, men det är inte bra för synen, så jag måste gå till henne. Okej, men jag har typ ingenting mer att säga. Nu måste jag faktiskt börja jobba. Genom närmaste utgång. Använd inte hissarna. Kolla hur mycket folk. Har jag ens något fokus? Hej allihopa, jag är utanför min port nu. Och jag vill vlogga här för att det är fint ljus. Det var brand i T-centralen. Fasiken vad läskigt. Och man vet inte vart det är. Och så stod det att man inte fick gå in genom, alltså genom gången som ni såg där. Men ändå gick folk in och jag fattar liksom inte varför man inte tar det på allvar. Det var ju som att man var tvungen att ta brandlarmet i skolan på allvar. Jag tycker det är så här. Och om du måste hinna med någonting, det är så här, det brinner och det är inte någonting du kan göra åt saken. Men nu är jag hemma. Tänker. Som jag sa till er igår så blev min träning inställd, så jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Jag måste göra någonting roligt för att få den här vloggen rolig, för helt ärligt, den här vloggveckan, den har varit kaos, den har varit tråkig. Men jag bad min syster om feedback och hon sa att jag pratar inte så mycket. Nej, jag vet att jag inte har gjort det, förlåt. Alltså jag är så feg som inte vågar prata. Alltså inte ens om jag går i porten. Alltså det spelar ingen roll om det är mycket folk eller om det bara är en person. Jag blir så himla osäker på mig själv. Men gud vad blå jag är. Ska jag verkligen vara så här blå? Jag måste hitta mina nycklar också. Ja, men jag ska bara vara hemma idag och så måste jag göra någon rolig challenge för att den här vloggen ska bli rolig. För förlåt, men den här vloggveckan har inte varit bra och det är mitt fel. Men jag trodde liksom jag skulle sköta det bra för jag har liksom redigerat den och lagt upp den på morgonen varje, alltså jag har legat i fas med mina vloggar. Så nu ska vi hem, då får vi se vad vi ska göra hemma, om jag ska prova och lära mig prata somaliska eller någonting, vi får se. Men nu går vi hem, kom, kom. Hej lite, hej. Hej älskling, hej. Är du sjuk idag? Visst är den bra? Mm-hmm. Du ser ut som du brukar göra. Allt är risigt, tack. Nej, du är snygg hela tiden. Kolla vad fint hår du har. Har du ätit något idag? Nej, jag tycker inte. Mm. Amir är sjuk. Så då blir vi sjuka tillsammans. Vill du att jag ska diska någonting? Är du säker? Jag måste prutta. Jag pruttade. Amir har köpt massvis med bananer, kolla. Kolla hur många bananer han har köpt. Men vet ni vad han har gjort sen, att det börjar bli massa bruna prickar. Det här är problemet, man ska inte göra så här med banan. Om man vill att bananen ska hålla så länge som möjligt ska man ha plastfolie. Så det man gör, det här är ett hack till er nu. Kommer ni ihåg när jag brukade vlogga och göra dagens hack? Det måste jag komma tillbaka med. Man tar lite plast folie och så har man bananen och den här uppe, den ska man svepa in. Nu vet inte jag om det är för sent. Nu ska man svepa in den. Det är därför man ser det i butiker, att vissa ICA och sånt, att de gör det. Och varför? Jo, den här uppe har en stor betydelse i om bananen blir brun eller inte. Så om ni vill ha banan och att det ska räcka länge, så gör så här. Så kommer de hålla jättelänge. En banan! Ni som har följt mig sen jag gjorde YouTube-videos på Vimeo,
ni vet vad jag menar. Det ser ut som The Ring eller någonting. Det här är exakt varför jag inte använder eyeliner som är så här. Jag vet, man måste egentligen ta bort sminket först och sen duscha. Nu är jag nyduschad och klar. Klockan är, den är väl 9:30 och vi har typ legat och kollat på Grey's Anatomy från 5:30 fram till nu, så vi har kollat på Grey's Anatomy 4 timmar. Vi känner oss lite krassliga, har hostat och Ami känner sig lite sukis. Jag mår ganska konstigt. Jag mår hostigt så här. Hosta så mycket så att det blir så här äckligt slem så att det typ smakar blod i halsen. Just det, jag skulle egentligen göra någon så här språkgrej, typ så här lära mig somaliska, men det ska jag göra imorgon. Vill du lära dig somaliska med mig imorgon? Ja, vi ska bara, vill du? Du skojar inte va? Eller är du oseriös? För jag gjorde en video när jag pratade arabiska. Och den här gången ska jag prata somaliska. För det var vad jag fick mest kommentarer om. Så imorgon händer det. För imorgon kommer faktiskt ingenting speciellt hända. Jag ska till jobbet som vanligt. Och det är inte intressant. Jag skulle också säga till alla er som går i nian och ska ha bal. Så säljer min kompis Ketty en jättefin klänning. Jag lägger in bild här. Sluta kolla på mig sådär. Den är jättefin. Jag skriver all info om klänningen här nere. Hur mycket den kostar och storlek och hit och dit. Om ni är intresserade kan ni skriva till mig på Instagram eller mejla mig. För hon vill helt enkelt inte ha den. Hon använder den en gång på sin bal. Men hon behöver inte den och mer. Och jag vet att balklänningar är ganska dyra och alla har inte råd för den. Så där får ni en för billigare pris. Ja, men ni borde lätt kolla på klänningen om det är något för er. Den är inte så här äcklig eller någonting, utan den är använd en gång typ. Så är ni intresserade och vill vara fina på balen, så holla at me. Så kan vi kolla om ni kan få den här klänningen. Och sen om det är utanför Stockholm så kommer det ju bli en fraktkostnad beroende på vart ni bor och hur tung klänningen är. Men om ni är i Stockholm så kan ni alltid möta upp min kompis. Så ja. Ganska ringrostig, jag har ont i huvudet. Ni vet så här när man kollar upp och typ åt sidan och så får man jätteont i huvudet. Det är typ jag just nu. Jag vet inte om ni någonsin har haft den typen av smärta förut, men typ om ni bestämmer er för att kolla på en punkt och samtidigt som du kollar på den punkten så vrider ni huvudet. Så går jag till en gräns att det gör så ont. Och det är typ jag just nu. Jag har haft ont i huvudet hela dagen. Jag tror att jag är förkyld. Jag tror att när jag dansar och jag tar i så blir jag mer förkyld. Den här förkylningen verkar liksom, den har varit så här låg. Och sen blir den så här värre. Och sen blir den så här lite lägre. Men den går aldrig bort. För en förkylning kan ju sitta i 6 månader. Vilket är illa. Och idag försov jag mig för att jag kom hem ganska sent igår och gick och la mig vid typ 11-12. Eller nej, 11. Jag gick och la mig vid 12. Och det slutade med att jag försov mig och kom för sent till jobbet. Så klockan är 9:30 och jag ska försöka lägga mig nu faktiskt. Mina ögonlock börjar bli tunga, men jag ska mathaul. Amir köpte saker till mig. Han gick ut snabbis för han behövde frisk luft. Han har köpt godis. Och så har han köpt mina favoritchips. Det här är min absoluta favoritdipp till chipsen. Tortilla. Den är jättegod. Älskling, köpte du laktosfri? Gjorde du? Oh. Jag är världens bästa pojkvän. Han köpte mig laktosfri gräddfil. Någon gång ska jag prova vegansk. Alltså, soja. Soja gräddfil. Eller typ havre. Mjölkfri gräddfil helt enkelt. Så det här ska vi äta. Hoppas du har köpt rätt nu. Mycket surt. Och mycket, ja, socker. Obviously. Kommentera gärna vad ni har för favoritgodisar. Var det här eran typ av godis? Eller är ni såna här choklad och lakris? Eller jag älskar lakris. Kommentera vad ni gillar för godis. Och jag tror jag ska avsluta vloggen här nu. Tack så jättemycket för att ni tittade. Glöm inte att gilla, kommentera. Vad är det där? Gilla, kommentera och prenumerera. I love you, I love you, I love you. It's home, baby, let's get lost. You don't need to call in to work.
cause you the boss. For real, want you to show me how you feel. I consider myself lucky, that's a big deal. Wow.